Och det är ju precis vad Jimmy nu har kämpat för i ett helt år. Och förra året blev jag behandlad som skit, rent ut sagt. Jag tror inte att du kommer kunna försörja dig på sång. Ja, men det är klart jag kommer tänka på kommentarerna jag fick förra året. Men det här året kommer bli den stora revanschen. Det är det jag känner liksom. Jag är mer självsäker, jag har självförtroendet, är på topp och vi kör. Kör vi. Genom det. Bekant ansikte. Tycker du? Jag såg inte, var inte du där förra året? Jo, det var jag. Just det. Ja. Ja, hur har du gått det här året? Har du kunnat försörja dig på musik? Nej, det kan man väl inte säga. Inte det här året, men det här året har hjälpt mig otroligt mycket. Och jag är tacksam för era kommentarer. Jag fast inte tror det, men det har hjälpt mig otroligt mycket det här året. Ja, men bra. Bra. That's the way it should That's be. The yes. Det är skitbra, för man ska alltid ta kritik. Man, även om någon säger du kan inte, så ska jag säga jag kan visst. Absolut, det är bara resa på sig och köra. Absolut, det har vi också gjort. Vi har alla fått hård kritik. Jag hoppas på dig nu. Så vilken låt kör du? Jag kör Everyday med Bon Jovi. Skönt. Kör igång. Jag har att Andreas har skrivit någonting på den. I used to be the kind of guy, never let you look inside. I'd smile when I was trying. I had nothing but a lot to lose, thought I had a lot to prove. In my life there's no denying. Goodbye to all my yesterdays. Goodbye so long, I'm on my way. I had enough of crying, beating, sweating, dying. Hear me when I say gonna live my life every day. I'm learning how to live my life. I'm learning how to pick my fights, take my shots while love's still burning. Jimmy, yes. Jag är den första att erkänna om jag har begått ett misstag. Och vad jag uppskattar med dig, vad jag uppskattar, det är att du är en fighter, att du kommer tillbaka trots att jag och Andreas, som var väl de som var mest otrevliga sist, och säger att du kommer aldrig syssla med musik mer. Men du var sjukt mycket bättre än sist. Och har du utvecklat så mycket på ett år och ett sånt jäkla anamma? För jag är exakt som dig. Jag skrubbar av mig. Ingen ska säga till mig att inte jag kommer kunna genomföra det här. Jag gillar det. Tack så mycket. Jag säger så här, när du kommer in här, din passion, din lidelse, det är do or die. Och jag kan ge mig fan på att Bon Jovi inte hade sjungit den här låten så här bra. Du levererade det. Tack så mycket. Om jag nu ska gå tillbaka till din kommentar, jag sa då att du skulle lära springa, så känns det som att du inte springer längre. Det känns som att du åker på bakhjulet på en hoj. Alltså du har kommit hit och fått mig att bli helt knäckt och börja tro på att man kan ge konstruktiv kritik till folk och att folk tar åt sig det och kämpar för det. Fy fan, det är en stor applåd. Like it, like it a lot. Med en sån vilja kommer du kunna gå skitlångt. Alltså, helt jävla knäckt. Tack. Tack. Bra. Hej då. Shit, alltså. Nu är vi Stockholm igång. That's the top 10. Alright. Used to be the kind of guy. Men det är precis det där. Det är så där vi hoppas på varenda gång. Ja. När vi säger gå hem, öva, tänk på det här. Ja, men jag sa att han inte ens ska syssla med musik. Ja, men jag sa att han lät som Bob Dylan som sjunger Britney Spears. Att få se en kille gå hem, öva och komma tillbaka och göra ett sånt uppträdande som han gjorde, det är det som får mig att vilja hålla på med musik för resten av mitt liv. Det var helt fantastiskt. Mm. Play on.